debatten runt omkring Ungern och händelserna där fortsätter. Förra veckan såg ni att jag var väldigt upprörd efter debatten som hade varit i plenum i Strasbourg med Viktor Orbán, premiärminister för Ungern. Inskränkningarna av de fundamentala rättigheterna för människor i Ungern bara fortsätter. Och här i parlamentet så är det vi liberaler som trycker på om att nu måste det hända någonting. För bara en liten stund sedan beslutade man i LIBE-utskottet, mitt utskott för medborgerliga fri- och rättigheter, att det ska bli en hearing här i parlamentet 9 februari. Och att eventuellt så blir det ett resolutionsförfarande efter det. Vi vill också att parlamentet ska göra en rapport och beskriva hur situationen är, en egen initiativrapport. Och i den så kan vi lyfta fram de frågor som vi tycker är viktiga, och där behöver man inte skräda orden faktiskt. Om det blir en sån här rapport eller inte, ja, det väntas beslut om det efter att vi har haft den här hearingen 9 februari. Att den konservativa gruppen inte är med på det här förslaget, det förvånar ju såklart ingen, för det här gör ju konservativa krafter för att verkligen sopa rent efter varandra och täcka upp för varandra. Men just nu så är jag mycket mer upprörd över att socialistgruppen är så handfallen och tafatt och faktiskt fega i den här frågan. Det är för att de nu vill skjuta upp beslutet som vi inte har fått majoritet att agera. Fortsättning om Ungern lär följa, det kan jag lova. Nu har det gått 2,5 år sedan den där fina junidagen 2009 när jag valdes hit till Europaparlamentet och påbörjade jobbet här. Halva mandatperioden har gått. Det är bara att konstatera att tiden flyger. Den har inte motsvarat mina förväntningar, måste jag säga. Den har överträffat varje förväntan. För jag kom hit ganska nollställd och tänkte att här gäller väl att jobba ungefär likadant som jag hade gjort i riksdagen förut. Och skillnaden mellan arbetet i riksdagen och här, det är helt olika. Natt och dag verkligen. Här har vi ju ingen regering och ingen opposition, utan vi ledamöter hittar hela tiden nya sätt att samverka med folk från andra länder och över partigränser för att hitta majoritet i olika frågor. Här känner jag att jag är på hemmamark. Jag har lärt mig fotarbetet, jag gör skillnad nästan varenda dag jag går till kontoret. Och hit går jag med lätta steg varenda morgon genom en fin park på väg från min lägenhet hit. Nu efter halva mandatperioden så gör man en så kallad reshuffling. Man flyttar om människor mellan de olika utskotten. Och här har jag faktiskt dragit den allra högsta vinsten. Och jag vet inte riktigt hur det har gått till, men jag är jätteglad, det kan jag försäkra er. Jag kommer fortsätta i jury, det rättsliga utskottet, och i LIBE, utskottet för medborgerliga fri- och rättigheter. Men där som ordinarie ledamot. Så nu är jag ordinarie ledamot i både rättsliga utskottet och i LIBE-utskottet. Sen så har det hänt en rolig sak alldeles idag på morgonen. Och nu är du som lyssnar på det här först med att få veta det i Sverige. Och det är att jag har blivit koordinator i jury. Det betyder att jag är gruppledare för ALDE-gruppen och kommer också att rapportera till min stora partigrupp och samverka med de andra koordinatörerna från de andra utskotten. Så det är en slags styrelse kan man säga. Och det är ju roligt att en person från vår FP-delegation som är 3, Olle och Marit och jag, att jag har fått det här förtroendet. Och jag ska försöka att göra Folkpartiet lite mer synligt här i parlamentet efter bästa förmåga. Ja, jag känner mig pigg och glad och har kraft och energi att sitta 2,5 år här. Och då undrar ni såklart, vill jag bli omvald 2014? Och självklart så vill jag det. För jag har kommit till den allra bästa av världar där jag verkligen kan göra skillnad för Europas medborgare varenda dag. Men inte klarar jag det själv. Jag har fantastiska medarbetare, Karo och Daniel. Men jag klarar det inte utan stöd av många, många, många hemma. Och naturligtvis hoppas jag att du vill vara med och hjälpa mig att bli omvald 2014. Men dit är det 2,5 år. Och jag ska jobba på. Är man trogen i det lilla så får man sin belöning. Den här dagen har vi bevisat det. Ha det så jättebra och kämpa på, jobba på och gläds åt de små glädjeämnena och jubla åt de stora. Hej då!